AI i samhällets tjänst. Vi utvecklar ju städer idag i en rasande takt. Vi har en infrastruktur som är på många sätt undermålig, men som vi på något sätt också försöker åstadkomma förändring i. Och det är inte bara infrastruktur, det handlar om vård, omsorg, skola, utbildning och så vidare. Och i ett samhälle där allt fler på olika sätt behöver interagera med varandra. System interagerar med system, människor interagerar med system, människor i olika former av ekosystem för att bygga värde för kunderorganisationer och till sist oss medborgare. Så behöver vi fundera över våran roll. I ett samhälle där mer data genereras i större utsträckning från ett flertal aktörer i samhället. Hur gör städer för att ta kontroll över den datan? Hantera information och så vidare. Det här är ju drömscenariot för AI. Vad ska vi göra med all den här informationen? Hur ska vi sondera den? Hur ska vi ta beslut? Hur ska vi hitta mönster? AI bygger på ett fundament av data. Och när det gäller just AI i samhällets tjänst så är smarta staden, ska jag vilja säga, navet för att faktiskt hitta sina tekniska lösningar eller verksamhetsmässiga lösningar. Volymen data, den kommer generera enormt stora frågeställningar. Inte minst kopplat till ägandeskap. Vem ska äga datat? Är det de systemleverantörer som bygger intelligenta tjänster och innovativa lösningar? Är det städerna som ska på något sätt hitta en riktning och kontroll över sin informationsmängd och kunna styra utvecklingen i en strategi som man sätter upp? Eller är det vi medborgare i form av att vi möter vård, omsorg, skola? Kanske som elev eller som förälder. Så frågeställningen av vem som ska äga datat, den är allra högsta grad mer aktuell nu kanske än den någonsin har varit. Och inte minst när vi också ser en tendens att allt fler av de tjänster som vi på något sätt interagerar med i samhället blir just tjänster istället för egna system som städer och kommuner utvecklar själva och förvaltar själva. Så frågan om ägandeskap kanske också bör handla om tillgång till data och hur vi delar data i det ekosystem som finns runt kopplat till staden och stadens processer och flöden. Till sist så handlar ju allting om insikt. Data är jättebra om vi vet, om vi kan dra nytta av den i form av att också skapa medvetna beslut eller mer tillgängliga tjänster. Och en enkel formel för AI, om man ska på något sätt lyfta den till en nivå som gör att alla kan på ett eller annat sätt resonera kring AI, så tror jag att det handlar om först och främst tillgången till data. Utan den, utan historisk data, utan volymdata, så kommer vi inte kunna ha förtroende för de olika typer av system och tjänster som AI sen kommer vara en del av. Datakraften i form av de molnlösningarna som, och molnplattformar som dels innehåller väldigt starka förmågor för att jobba med AI, inte minst i Azure-plattformen från våran sida. Men också infrastrukturen kopplat till AI, det vill säga datakraften för att kunna testa och utveckla och jobba med utveckling av algoritmer som på ett eller annat sätt är grunden för AI. Kompetens naturligtvis, utan kompetens om vad själva verksamhetsutmaningen är eller den typen av fråga som man vill lösa. Har vi inte den kompetensen så kommer vi inte heller komma fram i AI med ett lyckat resultat. Så därför blir frågan kopplad till åtkomst till data, kompetens för vad som är problemet och hur vi vill åtgärda det. Och tillgången till moderna förmågor och väldigt stark datakraft, väldigt centralt för att lyckas med AI. AI är en möjliggörare på många sätt i dagens samhälle. Och vi ser det inte minst i form av ett antal exempel inom vård och omsorg naturligtvis. Högst uppe i vänstra hörnet här, eller högra, beroende på var man står, så ser vi en lösning från Nomi, tidigare AI-Flo, som bygger på att man har ett band runt sin handled i ett demensboende, ett ålderboende. Och på så sätt med hjälp av det här bandet kan man identifiera rörelsemönster. Och även lokalisera var personen finns någonstans i en lägenhet. Eller om man inte längre finns i en lägenhet. Ligger man och vilar på balkongen så kanske det är ingen bra indikation. Ligger man å andra sidan och vilar i sängen under vissa tider så kanske det är en väldigt bra indikation på att allting står normalt till. Så just den här förmågan att kunna identifiera rörelsemönster och hitta fram i olika koncept är AI en möjliggörare till.
Vi har tidigare också pratat en del om Mälarenergi som ett exempel, som har jobbat mycket med att hitta fram i form av stadens, optimera stadens flöden. Inte minst för sin egen verksamhet. Att producera varmvatten och pumpa ut varmvatten i ett fjärrvärmenät kräver en ganska seg process. Och jobbar vi med skapa nya tjänster för medborgarna i ett samhälle och minska energiförbrukningen, så vill vi inte producera för mycket värme i onödan. Så därför jobbar man mycket själva med att optimera flödet med hjälp av mer indata från fjärrvärmenätet och med hjälp av algoritmer och analysmetoder som optimerar flödet i ett segt system så att vi medborgare kan få rätt tjänster. Väldigt framgångsrikt koncept. Och där har man också utvärderat sina egna affärsmodeller och ser vilka nya typer av tjänster, vilken ny roll ska vi kunna ta i ett samhälle som blir baserat på tradition och förvaltning av samhällskritisk infrastruktur. Vi jobbar med en norsk partner, Powel, som tittar på eller egentligen då använder social monitoring-teknik för att med hjälp av medborgarens inblick få kunskap om det finns utmaningar eller problem i ett vattenledningsnät, om det är ett vattenläckage eller motsvarande. Det visar sig faktiskt att den typen av teknik och att analysera de flödena är mycket snabbare än att faktiskt sitta och titta på en monitor som indikerar, och mycket mer kostnadseffektivt också i stora samhällen. För det är verkligen vi medborgare som först signalerar om det är någonting som är fel i vårt samhälle. Vi har jobbat med identifiera barn med läs- och skrivsvårigheter. Det är ett ganska känt exempel inom Microsoft. Lexplore, där vi tittar på ögonrörelser och med hjälp av ögonrörelset eller blicken som ett barn har när man läser en text, så kan man identifiera ett rörelsemönster och på så sätt indikera mot ett givet inspelat kvalitetsindex om barnet har egentligen då underlag eller svårigheter för att läsa och skriva. Och då kan man flytta över den här processen att identifiera enskilda elever till en stor screening av ett större rektorsområde. Här har vi också en intressant teknik som vi med hjälp av AI kommer kunna hantera på andra sätt också. Samma teknologi egentligen, att identifiera och optimera flöden som Mälarenergi tittar på, används inom trafik och trafiksituationer. Det vill säga, vi vill inte ha bilar i innerstadstrafik eller på vägarna som söker efter parkeringsplats till exempel, eller stå still för länge i trafikljus, eller vi vill inte ha tung trafik som inte har en grön signal genom ett samhälle. Samma typ av teknologi bygger på sensorer och sensordata, bildinformation och så vidare. Och på så sätt med algoritmer kan vi optimera flödet genom en stad, ett samhälle. I Stockholms innerstad så söker ungefär 30% av alla bilar på vägarna en parkeringsplats. Och det är klart att det är ingen bra miljövinst för samhället om vi ska fortsätta i den riktningen. Inspektion och förvaltning med hjälp av inspelat videomaterial, så har jag jobbat med en partner som heter eSmart System uppe i norr som inspekterar kraftledningsnät med en drönarteknologi. Så istället för att använda helikopter som kostar ungefär 60 000 kronor i timmen för att skicka upp och identifiera begränsad del av infrastrukturen, så kan man förprogrammera en drönare i en miljö som är virtuellt skapad och på så sätt också identifiera och titta på infrastrukturen på mycket närmare håll. Och med hjälp av videoanalys identifiera objekt och så vidare, uppdatera underhållsdatabaser. Sen jobbar vi med digitala assistenter och här kommer vi se lite mer av. Inte minst inom Los Angeles stad så har man tittat på just digitala assistenter som ett redskap för att sammanställa väldigt många olika datakällor i en dialog med medborgaren som gör det möjligt för att jag som medborgare kan ställa de frågor som är intressanta. Och den AI-motor som ligger bakom det här kan sammanställa svar från flertalet olika källor och på så sätt föra en dialog, precis som om jag satt och pratade med en serviceassistent. Det här är Mr. Chip, men vi kommer prata med Kenneth sen, tror jag, Erik, eller hur? Så det här är passet kommer vara ett inledande pass till två andra pass som vi kommer fördjupa oss i AI-teknologin från Microsoft-sidan. Jag tänkte avsluta med en bild kopplat till vad processen, och vi kommer gå igenom det med Senoda sen, slutet. Hur bygger vi en AI-tjänst för en typ av lösning som vi är ute efter då?
allt ifrån det, hur vi identifierar och preparerar data och behandlar data och till slut också bygger en algoritm som gör något vettigt med den här informationen. Så det kommer vi titta på i slutet. Och Erik kommer titta på hur man jobbar med en chatbot-teknologi eller digital assistent. De ramverk som finns i vår plattform för det. Vår investering i AI bygger på väldigt många olika delar. Det ena handlar om plattformen och infrastrukturen kring det. De tjänster och de kognitiva tjänster som finns, de verktyg som finns för att utveckla och bygga. Den infrastruktur som vi investerar i för att få datakraft att bli kraftfull nog, ännu mer kraftfull. För att kunna jobba med AI och testa AI och algoritmerna som vi bygger. Det ena delen. Det andra handlar om att vi också använder vår egen teknologi och bygger in den i de tjänster som vi levererar. I Office 365, i Windows, i Bing eller vad man nu kan tänka sig. Dynamics 365. Om ni har jobbat med presentationer i Office 365 så vet ni att det finns möjlighet att få designförslag till exempel. Och det är AI som ligger till grund för den typen av teknologi. Att också ge förslag på intelligent bildbearbetning av de bilder som man lägger in i en presentation. Så jag tänker avsluta där. Det finns mycket mer att säga om AI och vi kommer att höra mycket, mycket mer om det framöver. Tack för mig. This is Tech Days.